10, Rimmensvägen 7, kom. När ni anländer till platsen vill jag att ni påbörjar dörrknackning i närområdet, kom. 96, 67, 10, uppfattat, klart slut. 96, 64, 12, från 96, kom. 96, 64, 12, Fibersvägen, kom. Ja, vi har fått information om att det befinner sig mycket folk på plats, så vi behöver förstärka upp med ett par bilar till. Kom. 96, 64, 12, vad du uppfattar att vi åker på den? Slutgång. Klart slut. Amir! Amir! Amir? Amir? Vi kommer från polisen. Vi vet att du och Kalle var nära vänner. Vet du om han har några fiender? Amir, vad gjorde du lördagen då Kalle blev skjuten? Kolla vem som är här! Kolla vem som är här! Skrika och gapa här. Gå härifrån. Ammo, snälla. Låt oss vara inne. Jag släpper Diego på dig. Jalla, roh imorgon. Ma bik fiad? Säg till din farbror min. Ma adkom valden? Ma adkom hada illemkom? Jag orkar inte höra er. Hej då. Okej, ammo. Okej, jalla, jalla. Bra. Hej, grabbar, jalla. Jag måste röra mig. Vi hörs sen, grabbar. Arrivederci. Ta bort den där härifrån, man. Han drar till den där han. Köper en som är 3 år gammal, man. Håller 3 år, man. Fem veckor sen. Han har snäll. Detta han är... Vad är han, man? Amir. Det är han, Amir. Kallens vänner, detta han. Vad är han, Amir? Tjur. Vad är han?
Du är inte fan, mannen! Jag var där. Jag var där när han klippte honom. Det var Ratko. Yo, Olaj! Det skrev mig som Säve. Det skrev mig som Säve. Skrämmer som Savage, yeah. Hon känner lukten av Savage. Jag hade vikt på min zänen. Jag gjorde elgas i garage. Jag är annars så sass. Train hunter, mitt bror jag har smak. Helt konstig, min hand på nån sak. Säg nånting, sista du sa. Labombi, kände din kar. Straight dripping, drip som barn. 14 bast, la lax på G-star. Nu jag hamnar i en bransch med barn. Fylld med bars, exklusiv ställer krav. Impulsiv, älskar far. Sjuk maskin, jag värd, jag har gett. Född här, inga problem med att det här svär. Ditt face på min enkro. Enkro, enkro. Yeah. Nya ben omgå för att begå. Yeah, yeah. Beskrämmer som Savage, yeah. Hon känner lukten av Savage. Jag hade vikt på min zänen. Jag gjorde elgas i garage. Nu lukten av Savage. Jag hade vikt på min zänen. Jag gjorde elgas i garage. Jag är annars så sass. Train hunter, mitt bror jag har smak. Helt konstig, min hand på nån sak. Säg nånting, sista du sa. Love on me, shit. Backa, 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 backa. Vad är det, mannen? Superstaden! Vänder! Varför svarar du inte när man ringer? Vet du inte hur man använder en telefon eller ska jag lära dig? Ja, nej, du stöm nu. Varför har du duckat mina och Idris samtal? Idris? Idris. Dina? Mina? Jag ringde dig för 5 minuter sedan. Varför kommer ni in så här, mannen? Vem skriker du på? Prata fint, bror. Mannen, se till att få... Axa, mannen! Stick. Säg till honom att gå ut. Chill, bro. Mannen, stick, mannen. Så? Sån grej, han? Så, bro. Jag menar allvar nu. Adel, du tar mig och Idris som ett skämt, eller? Du vet att Kalle blir död, va? Hej, titta på mig när jag pratar med dig. Ratko springer runt med 3 kilo kock som inte är hans. Idris har lagt en fucking pris på hans huvud. Om ni löser det där, så kan ni få era pengar. Simple as. Se till att lösa det. Bror, jag vill inte komma efter dig igen. Och när jag ringer nästa gång, gubben. Se till att svara. Det är ingenting, Walla. De bara hittar, kom. Bro, hittar de kommer med gun och sånt, bror. Vad vill du? Det är viktigare än så. Jag måste inte prata med dem. Mycket viktigare grejer. Kom bara. Vad händer där inne egentligen? Bror, de kommer och frågar mig om den här Kaleb-grejen. Jag visste inte vad de pratade om. De kommer till mig och läcker fina och babblar skit bara. Men grejen är, bror, skit i dem, skit i det där. Bror, vet du vad de berättade till mig? Ratko har pengar på sitt huvud, mannen. Jalla, vi kör då, yani. Bror, undvik sånt, bror. Inget mer sånt, bror. Hur undvik sånt? Bror, inget mer sånt, bror. Jag pallat med sånt mer. Vad menar du, mannen? Vi har alltid gjort det här, bror. Bror, vet du hur mycket jag har förlorat nu, mannen? Vet du vad jag har gått igenom, bror? Hur mycket har förlorat?
Vad är du förlorad, mannen? Musiken! Var fuck musiken, mannen? Sen har du brytt om musiken ens. Bro, undvik. Walla, jag är ute på den där, bro. De bad mig läsa det sånt, men bro, jag pallar inte med sånt. Walla, undvik, mannen. Bro, jag kommer göra det här medel utan dig, asså. Bro, det är pengar. Gå inte pengar om du vill. Det är klart det är pengar. Walla, jag kommer plocka dem. Hej, säg någon mån. Ja, jävla då. Tamam då. Men ej, kan du fixa den här grejen till mig? Vilka grejer, mannen? Men du vet vad jag snackar om, mannen. Lägg till dum nu. Jalla, jalla, jag läser det, mannen. Folk om vi chillar nu, man är sjuk min kuk. Snälla säg vem är du, du måste vara styrt. Du som sluter sjuk, du som sluter sjuk. Folk om vi chillar nu, man är sjuk min kuk. Snälla säg vem är du. Du måste sluta sjuk. Du måste sluta sjuk. Isen smälter när jag droppar. När jag droppar då du bara floppar. Vi är diamanter, ni är koppar. Vi är bygg och synes smattra kroppar. Du är sån som pappa när du poppar. Gör en pull up utan när du kopplar. När jag spottar då jag bara chockar. Om du räcker med mig du bara somna. Jag får dina händer och domna. Måste kan du sluta komma. Spejar i hugg och ditt orka. Smaka du komma, flowen är sick, yeah. Följ bara in, yeah, yeah. Man är försvinn, yeah. Man är försvinn. Folk om vi chillar nu. Man är sjuk min kuk. Snälla sig hem med du. Du måste vara spyrt. Du som sluter sjuk. Du som sluter sjuk. Vad händer, Amir? Chilla, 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 chilla. Jag har en grej att säga till dig, mannen. Lyssna på mig åtminstone. Lyssna. Jag och du, vi har en gemensam fiende. Ratko. Jag kan hjälpa dig få bort honom. Men det blir på ett villkor då. Där du klippar han. Hur kommer det sig att du hjälper mig? Sean, det är det enda som vi får bort här nära från gatan. Det är många som stör sig på han. Jag har några unga, de är ute och spanar efter han nu. De kommer få tag på han förr eller senare. Så det är upp till dig, är du med lite? Är du med lite? Vi kör. Ha? Vad säger du? Vi kör. Okej, tamam. Hej. Har du skit inne eller? Vem jag? Nej, Andara. Och du? Nej, jag har också. Det händer shabab. Det är bilen. Han har tängelse, perfekt ett helvete. På scener brinnande, full och gud är en syndare. Jag har alltid varit en tänkare, jag är sån som förenklades. För om det var något spännande, drog vapen på någon främmande. La alla beteende, gav aldrig något länder. Vi båda
jag körde mena sega. Det pratar bara om jag menade. För alltid vi förnekade principer och moralen. Gjorde aldrig bara för sakens skull. Skickas på avet och med från tur. För det verkar bota. Gatt och bara vid skola. Lärt dem aldrig förlora. Alla gör det för sin grej. Gör mitt för att överleva dag. Skiter i vad som sägs. Om det inte är direkt från mitt gäng, mitt lag. Jag vet hur man rör sig safe. Vet hur man kan ta kej. Aldrig varit ett barn. På lärt mig från mitt Eller ställ dig så. Sikta. Sträck på den lite mer. Innan du skjuter. Det här är ingen leksak. Du är ute på gatan, du har en chans. Ingen tvek, ingenting. Alla de här känslorna, du får lägga dem åt sidan. Bort med allt sånt. Jävla skjut. Eller skjut, Amir. Amir. Jalla skjut mannen! Skjut då! Så skön känsla i händerna, ha? En gång till! Från att dragga första gången till att tenta massa keys. Jag kunde göra vad som helst, målet var bara rik. Jag skippar massa saker, försöker spara massa tid, ja. Ingen tid, ja. Ingen tid håller mig vaken, möter folk för att jag blir. Blickat vid magen, metallen, ja den är rysk. Dra sig till kylan. Sitt i kylan. Det som rytt ska ha. Och det som kysten gav. Och när jag trycker av. Ja den glider bra. Och jag bara flyter på. Och den har mycket kvar. En sån förlängning. Den för korten. Han fyll ner. Började ta blå. Jag försökte hjälpa men kan inte göra något. För känslan dess instans. Jag går i dag på stopp. Det är blått. Tjena. Hallå Sonny, läget? Hur ser det? Asså, grabbarna har varit och letat efter dig, vad fan? Varför har du inte svarat? Jag har inte haft telefon än. Ja? Jag har inte haft telefon. Ja, men är det mitt problem eller? Nej, det är mitt problem. Lyssna, du har redan fått dina varor. Jag jobbar för att få upp dina pengar, det är jobbigt. Lyssna, jag har fucking 3 månader på dig. Vart är mina fucking pengar? Jag har en liten del nu. Jag bryr mig inte om en liten del, Sonny, förstår jag har, du? Jag har jobbat lyssna, på det. Lyssna, jag ändå har haft respekt för dig. Du är äldre än mig, vet, alltså. Jag såg upp till dig när jag var liten. Jag vet, förstår du? Jag vet. Men kommer du ihåg vad som hände din vän när han var skyldig med pengar? Jag vet. Ja, vill du det ska ändra i samma sak? Nej, absolut inte. Bäst för dig, Sonny. Bäst för dig. Vad har du idag? 30 har jag. 30? Ja. Bara 30? Jag har bara 30. Vet du hur mycket du är skyldig med, eller? Ja, det är resterande 70. Fram med cashen, Sonny. Fram med cashen. Det är 30 där. Alltså. Jag kommer hit i alla fall. Vad är det för klocka du har på? Det har jag fått en god vän, den kan jag inte ge mig. Det blir mig fucking inte. Det kan jag inte. Ta av dig fucking klockan, sa jag! Jag kan inte. Ta av dig klockan nu. Vän av mig. Ta av dig klockan nu. Du vet, jag kan inte. Ta av dig klockan nu och gå innan du får stryk, fattar du? Jag vet, inom 3 dagar har du pengarna. Lyssna, okay. Jag pratar med dig fint. Okej. Okay. Gå. Okej. Det är fan kallt. Jag får en sida av det. Hallå? Hallå? Vad säger du? Är du säker? Tamam.
Vem är det? De hittar fram. Vem? De hittar han är Loppa grabbarna, loppa grabbarna. Kicka. Hej grabbar. Jalla, det är dags. Det är dags. Jalla Amir. Jalla. Ge mig nyckeln, mannen. Jag kör. Jag är hitta mig vid Pente och sin i vapen. Garris bara till mig rören. Superstars inte döde. Mitt i döden vi är bröde. När vi firar jointen glädje. Glädje. Jag räcker tills jag blir en. Jag räcker för mig skön. Kaina inte för min död. Ifall jag blir stöm. Gelaton jag räcker i döm. Hon tog bara ägg och svån blev döm. Men vecka gick utan oss hem. Aina vill bara bli döm. Där de garrar på min day day. Höger om mig det är en lady. Du kraschar skriker mig dig. Varje dag baby det payday. Släpp yeah. Om du vill röka jag är en NJ. Du vill vara med och jag förstår dig. Ligger det okej men jag är trött på er. BPS med just där vi går. Jag är trött på er. BPS med just där vi går. Hej bratis, hur är det? Som är dobar. Lyssna. Om 20 minuter i garaget. Samma ställe som igår. Super, brate. Ciao. Čumos. Hey, chill. Amir!